Då står vi här på Helsingborg Arena med Micke Lindström när utrustning precis har börjat anlända till Melodifestivalens andra chansen som där genrepet börjar nu på fredag. Kan du berätta vad det är som händer under dagen? Ja, nu lastar vi in rigging, alltså motorer, stål och sånt. Det är som vi hänger upp all teknik i taget på. Som ni ser här så står det lite motorer och det är sånt material som är på väg in. Sen under dagen idag så kommer vi att lossa några bilar med teknik, med ljud, lite ljus. Eller inte lite ljus, ganska mycket ljus. Och all utrustning som vi har runt om i loger, kontor och allt sånt. Så att idag lossar vi, förbereder för att bygga allting imorgon egentligen. Vad händer under resten av dagarna fram till helgen? Imorgon bygger man klart. Onsdag är det lite småfix. Sen kommer tv på onsdag och börjar förbereda med kameror och all sin teknik. Sen börjar vi repa i torrep kallar vi det för på onsdagar. Där vi är i en angränsande jompahall här. Där de artisterna får testa sitt nummer. Sen från torsdag så går de in och repar in i den här lokalen på scenen som då är klar. Och sen så är det torsdag, fredag är det rep och det är ljussättning, programmering, allt sånt. Och sen så kör vi ju då publikrep fredag, publikrep lördag och sen sändning lördag kväll. Sen river vi direkt efter. Kommer allting att klaffa? Ja, det gör det. Det är inga problem. Det är femte veckan för oss nu så att jag har inga som helst tvivel om det. Vem tror du kommer vinna Melodifestivalen? Ja, det är en fruktansvärt bra fråga. Ska jag vara ärlig så har jag inte en aning. Jag har knappt lyssnat i år. Tack så mycket.